Ja, under dagen så har man i Kalix firat fritidshemmens dag, som alltså är den 8 maj. Och det har man gjort här på Djupkärns skola med olika aktiviteter. Bland annat så har man haft en tipstävling, en del frågesport och såklart har också barnen dagen till ära denna fantastiska majdag också fått glass. Allt för att fira fritidshemmets dag den 8 maj 2018.